Ja hörni, Som det sades tidigare här så är det här årets eh, sista gudstjänst. I alla fall på det här sättet, ett eh, väldigt märkligt år på många vis. vi har att summera. Och Samtidigt så kanske allting för väldigt många av oss har pågått precis som vanligt. Rubriken idag, den eh, har redan sagts tidigare här i programsändningen, Mirakel och inte bara snack. Och Det kommer naturligtvis även sista söndagen det här året att handla om Jesus. Eh, när Jesus framträder så skulle man kunna föreställa sig att eh, det var väldigt mycket av ord. Och Det är ju det som har bevarats. Och Samtidigt är det så att när eh, evangelierna, de här fyra första böckerna i Nya testamentet som berättar om Jesus, en biografisk skildring, så är det väldigt mycket mer av det han gjorde än det han sa. Det är som om själva miljön skapar någonting. Och Texterna de är väldigt specifika och detaljrika. Den texten som läses, ta gärna fram den i din smartphone eller din pappersbibel. eller hur du nu hör det. Johannes och Johannesevangeliet 10 och därifrån den 22 versen. Där är berättelsen om hur Jesus kommer. och Det är otroligt detaljrikt. den period han befinner sig nu, i Jerusalem. Och, Egentligen kan inte bara en enda mening skapa associationer. Det stod så här i texten, att det var vinter. Det var så det var i Jerusalem. Har du varit med om i alla fall delar av en Jerusalemvinter så vet du att det inte alltid är snö. Det kan ha varit Jag har faktiskt varit med om när man var ute och promenerade och blev som en riktig snögubbe i Jerusalem. Men det vanliga är att det är råkallt. Det är alltså inte soligt och varmt. Och texten berättar här om det, och inte bara om det. Det är en annan detalj som fanns i den här texten. nämligen Det stod så här, att Jesus var, att det nu inföll tempelinvigningsfesten i Jerusalem. Det var vinter. Och plötsligt så blir det detaljer som ger en helhet. Om du läser andra bibelöversättningar så använder man inte ordet tempelinvigningsfesten utan det mer hebreiska chanukka. Det var alltså den högtid som fortfarande de judiskt troende än idag firar nämligen återinvigningsfesten, eller tempelfesten. Nånting med ljus och så vidare. Det är en festlighet, ljusfest, en tempelinvigningsfest som har sitt ursprung och Då är det i den perioden som ligger mellan Gamla och Nya testamentet. Så här i jultid, och när vi läser Bibeln allmänt sett, men inte minst nu. så är det så att väldigt mycket som händer i Nya testamentet, återspeglar och har sin förebild i Gamla. Men just den här tempelinvigningsfesten är tempelinvigningsfesten någonting som grundlades och fanns där mitt emellan Gamla och Nya testamentet. Den har sin urs sitt ursprung då att man minns och firar en rening och en återinvigning av eh, templet ungefär 160–165 år eh, före Jesu födelse. Det vill säga mitt emellan de olika bibeldelarna, Gamla och Nya testamentet. Man hade låtit ställa upp ett avgudad, en avgudabild på Sävs. Och så fick man möjlighet då att ta bort allt det här och återinviga templet till vad det skulle vara, nämligen att hylla en enda gud. Den gud som vi tror på. Det har blivit då en judisk högtid. Och I modern tid så så är det ju så att man ofta kör det här parallellt. Det är ungefär, i judisk tidräkning också runt omkring julfirandet Så ligger den här tempelinvigningsfesten, eller om du så om vill. Och det är vanligen runt december då man tänder ljus. Och har du sett så i det judiska sammanhanget så finns det ju en sjuarmad ljusstakare som kallas menoran. Men det är också en med åtta ljus ofta ett nionde som man använder för att tända de andra. Och nästan precis som vår tradition är med advent. När vi tänder de fyra ljusen så tänder man dag för dag de här åtta ljusen som ett minne av Ljusen som brann i det nyligen renade templet. Man tänder det första, så vidare, precis som en adventsstake. I det här sammanhanget, de här åtta dagarnas firande det är där Jesus går omkring, som det stod här, i Salomos pelarhall. Man skulle kunna säga så här... om du... Gör du bilden av det här vanliga turistfotot över Jerusalem så ser du den här klippdomen med guldkupolen. Där är det Jesus minglar. På platån, på plattan, där är det Jesus minglar, på själva tempelområdet. Och Salomos pelarhall, det var det... Om du står som turistbilderna är tagna, de här turistbilderna, så precis genom Kidrondalen och upp och så det första som är... Om du skulle promenera rakt genom muren där. det första som ligger mot Kidrondalen och emot Olivberget, det är just den här Salomos pelarhall. Så du vet, kan placera där nu exakt var det här är Jesus går. Han minglar runt där, närmast Olivberget. Det är rader utav, det, är tre rader av marmorpelare, det är pampigt byggt och det vetter emot Kidrondalen. Då. Sen visade det sig att det här området var inte bara Jesus som minglade där i det här sammanhanget. samma område omnämns när den första kristna församlingen samlas. Så Man skulle kunna säga att den första kyrkans första plats, det är Salomos pelarhall. Det berättas i apostlernas femte kapitel hur apostlarna var med om att det skedde många under och tecken. Och så står det att alla troende höll samman och brukade mötas i Salomos pelarhall. Församlingen brukar alltså mötas där på kanten mot Kidrondalen, uppe på platån. Vid templet. När Jesus nu minglar runt där så är det en stor fråga som hänger i luften. Det är och jag kallar det för Messiasfrågan. Jesus han rör sig på det här konferensområdet. Och det är en Messiasförväntan som präglar hela hans samtid. Och alla frågorna, de som hänger i luften, de handlar i grunden om är Jesus den som skulle komma och som är Messias. Och frågan han får i texten som vi läste är det hur länge ska du hålla oss i ovisshet. Om du är Messias, så säg det öppet. Sluta tala i gåtor. Om det är så att du är Messias, säg det rakt ut. Låt det liksom bli tydligt och klart. Då svarar Jesus på den frågan. Att han har ju redan sagt det. Jag har ju redan berättat, men ni ville inte tro. Han hade alltså inte blivit trodd. Ungefär som nu. Orden var på något sätt lätta att sortera bort. Jesus hade tydligt berättat att hans ursprung var Gud Han gör det också i den här texten. att han själv var ett med Fadern, säger han i texten. men han blev inte trodd. Och då gör Jesus någonting. nämligen han hänvisar. Istället för till det han säger, så är det till det han gjorde, hade gjort. och det han gör. I Jesu verksamhet så var det inte bara snack, det var också verkstad. Gärningarna, sa Jesus, som jag gör i min faders namn, vittnar om mig. Det vill säga, det han gjorde var också ett tecken. Och här skulle jag vilja bara rikta mig väldigt kort till dig som har svårt med att på något vis intellektuellt riktigt tro Våga öppna lite grann för mirakel som finns runt omkring dig. För Att möta Jesus, eller att bli en kristen eller vad du nu använder för ord, bli frälst, det handlar inte bara om att förstå. Det handlar inte om att ha en tro i meningen intellektuellt kunna greppa allt. utan det är också att faktiskt få upp ögonen för mirakel. Det hade han samtidigt missat, helt och hållet. så när han minglar runt där så behöver han påpeka Har ni inte sett vad jag gör. Gärningarna vittnade, miraklen. Tro åtminstone för deras skull. Där i Salomos pelarhall så var det så att Jesus talade om att hans budskap, hans identitet var alltså inte bara det han sa, utan också det han gjorde. Tro på det, därför att han gjorde det. Senare skulle Salomos pelarhall också vara platsen för ett mirakel. Eller åtminstone för själva efterspelet till en av de tidiga miraklerna i, kristen, i den kristna kyrkan. Gärningar som visade på kraften i budskapet. Och det är det vi brukar kalla för den lame, som satt vid en tempelport då, den sköna porten. Och när han får det här... Ni, ni kan det här säkert. Mannen, som sitter där, Petrus Johannes, kommer. Och Alla ögon riktas på något sätt och säger de silver och guld har vi inte, men det vi har det ger vi dig. Stå upp! Och så reser sig den lame upp, det vill säga ett mirakel när det gäller hälsan. Efterspelet till det, det är att den här mannen jag hör på säga, självklart ville inte släppa Petrus och Johannes. Och då när de går, så går de in i tempel sammanhanget, och det står att alla skockades i förundran omkring dem i Salomos pelarhall, som den kallas. Och Då sa Petrus till folket israeliter varför blir ni förvånade över det här. Det vill säga För Petrus så var det här ju en slags blixt ifrån det som tidigare... Och Det här har ju nästan varit med om för Jesus som talar om att det är möjligt med mirakler. Han går Efter när han är på väg till, när miraklet sker och efter miraklet så går han just till den här platsen där allting var möjligt. Salomos pelarhall. Det var vinter när Jesus var där. Det var, eh, vädret sägs ingenting om, men uppenbart så var det det som vinter, Det som kännetecknar vinter. var kallt. Man firade den här chanukka, det var högtid och så. Men det var mirakel som var det enda som egentligen skulle kunna slå hål på den där känslan av svårigheten att tro. Och Petrus, då, senare. Han säger att vad, vad blir ni förvånade över Över det här. En lam som har stått upp. Vad är det ni är förvånade över? Vad är det, liksom för hallå här? det här var ju jättemärkligt. Ja, varför var Petrus så självklart naturlig inför det här att det skulle vara möjligt med ett mirakel? Inte ens när en lam står upp får honom liksom att säga, oh, wow, vad säga nu? det här var onaturligt. och nu måste vi... Nej, tvärtom. Hans reaktion det var helt enkelt varför blir ni förvånade. över det här? Jag skulle vilja säga det till dig du som är i en situation. Det är årets sista möte. Vi lägger ett märkligt år bakom oss, många av oss av fruktan och rädsla, oro för det som skulle hända, kanske inte har hänt. eller också har gått igenom en så period det här året. Kanske, och det är tyvärr många, som blickar fram mot ett nytt år där arbetslösheten har satt fart, där du kanske inte har ett jobb. framöver. Jag vet inte hur det här ser ut. Budskapet från den här talarstolen det är att mirakel är möjliga. Varför blir ni förvånade? Varför tänker ni att det är omöjligt? I Salomos pelarhall där sa Jesus det handlar inte bara om ord. Se på vad jag gör, så förstår ni att jag är den Messias som ni väntar på. När den första församlingen möts så är det där man är med och konstaterar det här märkliga hur Gud griper in. I Första Korintsebrevets andra kapitel så skriver Paulus i fjärde versen där att hans tal och förkunnelsen övertygade inte med vishet utan bevisade med ande och kraft er tro skulle inte vila på mänsklig vishet, utan på Guds kraft. Tron skulle alltså inte vila på ett mänskligt tankekoncept utan på att man verkligen hade mött Jesus själv. Jul och nyår de hänger ju tätt ihop. Julen med eh, Födelsens mirakel där ett barn blir oss fött och en son blir oss given. Och på hans skuldror ska herradömet vila. På samma sätt, när vi tittar framåt, nytt år, så förväntar vi faktiskt att för Gud är det möjligt. Det är möjligt att förändra situationer. Det är naturligtvis så att Vi gör vårt bästa, och när det inte räcker till Ja, då är Jesus där. Då hjälper tron. Nämligen Att vi får vara med om hur en kraft bortom det vi kan. Bibeln lär oss ju det att vi har en absolut möjlighet som människor. Därutöver träder Gud in. Den första reaktionen om någon skadar sig det är naturligtvis att vi plåstrar om. Vi gör allting vi kan medicinskt. Och skulle inte det fungera så tror vi också att det kan ske mirakel precis som den första församlingen där i Salomos pelarhall. De var faktiskt öppna för att det finns en dimension som är helt annorlunda. En dimension som handlar om Guds kraft, Guds möjligheter. Jesus han deklarerar så här, han säger att han skulle ge då sina efterföljare, sina får som han säger, ge dem evigt liv. De ska aldrig någonsin gå under. Kan man säga det mer pregnant? Mer kraftfullt. Jag skulle vilja att det bara kom in i din verklighet. Du ska inte gå under. Han ger evigt liv. Vad du än ser framför dig 2021 vad du än har för erfarenhet i året som ligger bakom och åren som ligger bakom så säger Jesus att han ger evigt liv. De som tror på honom, hans får, ska aldrig nånsin gå under. Det vill säga att Du behöver inte vara rädd för det som ska komma. För Du vilar i Guds hand. Jesus han sa så här. Ingen ska rycka dem ur min hand. Ingen, inget, kan rycka dig ur Guds hand. Du vilar där inför ett nytt år, hur utmaningarna än ser ut. Och vi, jag låter alltid nyår och den här tiden får vara lite av ett vitt blad som läggs framför oss, och nu ska det fyllas med någonting. Riktigt så ser det inte ut. Det mesta tar vi med oss in i ett nytt år. Är det som du tar med dig in i det nya är det sånt som skrämmer dig inför det som ska komma? Du, jag skulle bara vilja säga det. Det är möjligt, precis som i Salomos pelarhall där mirakel tycktes naturliga, så är det naturligt. Det är möjligt att Jesus själv griper in i din situation. Du ska aldrig någonsin gå under. Du har inte gått under hittills, Du kommer inte att gå under framöver. Och skulle det vara så att du eller jag möter evighetens gräns under nästa år, 2021 ja, vad händer då? Jo, då går vi in i hans härlighet. För de ska, vi kommer aldrig att bli ryckta ur Guds hand. När du hör det här nu vi är ju en tid där väldigt mycket av det som man brukar kalla för apokalyptiskt eller det som kommer före slutvarvet i historien... Allt det där det mynnar ut i att vi reser oss, vi rätar på oss för vår befrielse närmar sig. Så var bara lugn och trygg. Ingenting kan rycka dig ur Guds hand. Inget virus i världen, ingen arbetslöshet, ingen fara, inget hot ingen, inga hälsoproblem, ingenting kan rycka dig ur Guds hand. Jesus använder orden här att ingen, det vill säga inte ens den personligt uträknade fiendskapen människor som vill åt dig, fienden som vill åt dig. på något sätt, Absolut så vilar du i Guds hand. Det är inte så att det är nyckfullt, det som ska hända. Du vilar i hans hand, han som har en plan för dig. Vi vet inte vad framtiden håller för oss, men vi vet vem som håller framtiden i sin hand, och det är Jesus. Om inte annat, så tro för det ni ser. Tro, för, tro på grund av det ni har sett. Och Det här upprepas då senare in i den urkristna församlingens verklighet. Det kommer en helt ny tid, Det kommer en ny period av möjligheter. 2021 är inte början på slutet. Nej, Det är början på någonting fantastiskt. Oavsett om du är ung, medelålders eller äldre om du har lyckats i det som ligger bakom eller misslyckats om det är tufft där du vet som ligger framför, så vilar du ändå i Guds hand. Ingen ska rycka dem ur min hand. När Jesus går omkring där på tempelområdet, Det är Chanuka som firas ljusen, de här åtta ljusen som vi har idag, jag vet inte riktigt hur det såg ut på den tiden. men det var i alla fall ljusfesten. Det påminner om att Gud mitt i det svåra, i ett tempel som var helt intaget och förstört. totalt liberaliserat och skändat, där upprättas det någonting. Och så tänder man ljus på grund av att man vet att Gud kan. När du ser ljus och stjärnor och allt vad vi har den här årstiden när nyårsraketer fyras av och när man önskar varandra gott nytt år då vet du att ljusen påminner dig om att det finns ljus i framtiden. Den Gud som var med när templet skulle renas Den Gud som var med när allting skulle göras nytt, han är med också in i din framtid. Ingenting, ingen, ska rycka dig ur Guds hand. Låt det här också påminna dig om att mirakler är möjliga. När Jesus gick runt där. Kom ihåg nu att hela högtiden, den där vintern liksom senare, är att påminna om miraklet i templet. Det var det man, de här åtta ljusen också. Var. Oljan som mirakulöst räckte trots att den egentligen bara skulle räcka till en dag, så räckte den till hela högtiden. Just i miraklets högtid så var det inte bara snack, utan det var verkstad. Det här blev sen på ort och ställe i Salomos pelarhall verkligheten för de troende. Det är därför Petrus säger men varför blir ni så förvånade? det är klart att Gud griper in. Det är klart att vi kan räkna med honom i alla situationer. Så Jag vill bara önska dig det bästa jag kan önska, nämligen Guds Och så När vi säger ett riktigt gott nytt år så är det inte bara snack. Utan Det finns en verklighet där du är förberedd för att gå in i det som Gud har tänkt för dig. Och Det han tänker är att ingenting kan rycka dig ur hans hand. Där ringer min klocka. Den ska slå av. Det var tidtagaruret. Nu ska vi be tillsammans. Herre, tack för att vi får lägga allting i dina händer. Tack Jesus för att vi får i alla lägen och situationer vara trygga i att du bär oss. Du vet om den som just nu behöver ett tilltal in i en sår och en tilltrasslad situation. Tack, Jesus, för att du hör bön. Amen.